Och det här. Kostade lite sen. Fitta! Jo. Fan, jag har bara, jag sen bara klar att träffa. Där gick det. Nej. Wow! Hos meg! Ja, ja, der. Faen, altså. Han traff jævlig bra. Han kommer inn hos deg nå, han er rett på utsida hos deg, Haugre. Nice. Tok den? Han siste er rett ved siden av like mitt. Få se.